Hej bloggen! Just nu sitter jag här hemma hos Simon. Vi har tittat på Gudfadern. Och jag har en fjärntiråg. Och här är halstabletter. Och ja, hej. Här ser du. Det står ju att, liksom, att man hittar en tablett och som... Nej, jag vet inte. Okej. Nu är det så här att jag är blond i huvudet. Jag tror att det är så här brunt. Så här mörkbrunt. För att alla säger att jag ska göra det. Men grejen är, jag vill göra blond. Jag vill se som alla andra. Här är min kompis Simon. Kom igen nu, plocka jag. Kom igen nu, Simon. Talk to the camera. Hej bloggen. Här är min kompis Villa. Hej bloggen. Hej.